som att... Alice Bah Kuhnke har inte förstått någonting. Hon säger att vi lever i ett fritt land. Det är fullständig lögn. Vi människor i Sverige har ingen frihet. De enda som har frihet i Sverige, det är myndigheter. De har frihet att terrorisera oss människor som arbetar och försörjer myndigheterna. Sverige är ett skitsamhälle. Det har jag konstaterat.